Jag tror medans det här får stå och testa och jag fortfarande är här, så kan jag göra en helt annan sak som jag tänkt göra jättelänge. Men som aldrig blir av heller. Det var ju så här, som ni kommer ihåg, ni som har varit med ett tag vet ju att jag åkte söderöver och landade till slut i Spanien. Och till det så handlade jag, tänkte, ja men det kan vara en kul sak. Jag såg någon som hade gjort så. Satt på lite flaggor. De flesta har satt dem utanpå bilen. Men jag tänkte sätta dem i bilen. Så jag går och hämtar det nu. Torkar jag av lite grann också. Jag har ju mina kompismärken här uppe. Jag tänkte inte blanda dem med dem, utan tänkte att jag sätter dem lite här nere kanske. Och det är såna här jag har shoppat. Då tänkte jag att man kan ju börja med svenska flaggan. Då har vi bort den. Så sätter vi den andra längst ner, tänkte jag. Så, Sverige. Vet inte jag hur jag ska sätta mig. Sätta ditåt eller sprida hitåt. Eller drutst. Jag åkte inte genom Danmark och så, utan jag åkte direkt till Tyskland med båt. Så vi tar väl Tyskland. Tyskland. Här har vi Tyskland. Nu släpper jag lite. Ska det vara uppåt eller ska det vara ditåt? Nej. Jag ångrar mig. Det skulle man ju tänkt på innan kanske. Det blir svårare att få till det här snyggt. Men jag kan ju faktiskt greppa en liten. Så där, jag fäster inte 100. Utan jag gör det omöjligt att leta efter någonting att mäta med. Har ni också så att ni har tonvis med mätverktyg, men aldrig ett mätverktyg där jag behöver den just för stunden? Känns det igen? Bara frågar. Så är det för mig i alla fall. Vi kör på ögonmått. Vad har vi efter Tyskland då? Jo, åkte igenom ett Tyskland, Moseldalen och mitt i vintern då, eftersom det var december jag åkte. Men så kom jag ju in i Luxemburg. Jag är skitbra på flaggor, men bara för att jag sätter mig i den här sitsen att sätta på ett klistermärke, så blir jag ta med 17 osäker. Jag har fuskat, jag erkänner. Jag var ganska säker, men kollade ändå. Och det är ju här nere som Luxemburg är. Sen letar jag efter Gibraltar, men den hittar jag inte. De har ju en flagga, men sen om man ska räkna som land eller inte, det vet jag inte. Så kanske inte är. Men jag får mig att det var 3 blad. Jag är fortfarande jättefundersam över det. Ja, nu har jag kollat upp det jag köpte, och det är 2 stycken och det är 50 flaggor, så det är väl korrekt då. Men fortfarande finns inte Gibraltar med. Så jag skulle ju teoretiskt kunna sätta upp den här, men det känns lite fuskigt. Jag har inte varit på brittiska öarna, så nej, det sparar jag. Då får det vara. Då får Gibraltar vara. Men vad var nästa land då? Jo, jag kom ju till Frankrike. Och den borde jag kunna hitta utan problem. Blir ju blind på ögonen. Vad är det för? Där. Jag försöker få samma avstånd i alla fall. Så där känns bra. Så det var i Frankrike. Mycket vackert. Åkte mycket småvägar. Och landade på Atlantkusten och åkte kustvägen in i Spanien. Där har vi Spanien, som var
målet för min resa. Det är killräckligt bra, va? Och så var jag i Spanien, hälsade på Tom och Sara, hälsade på Mats och Eva och massa andra roligt folk. Birgit träffade jag på igen, som jag hade träffat på Annikas träff. Och flera nya bekantskaper också. Ja, Mats och Eva var också nya bekantskaper. Och det var jag över jul och nyår. Och sen åkte jag tillbaks, tog hela rundan förbi Spanien. För Spanien var mycket motorväg när jag åkte ner. Så tog en vecka minst att åka tillbaks genom Spanien. Och så kom jag tillbaks till Frankrike, tog en annan väg, åkte efter Atlantkusten. Och så åkte jag in i... Men jag har ju glömt bort Luxemburg. Det var ju den jag skulle sätta hit. My God! So typical me. Ja, nu är ju jag så fyrkantig så att ni andra hade säkert, ja men strunt samma, jag sätter den där. Men nu hade jag liksom en feeling på att nu ska det här vara i den ordning som jag åkte. Så nu gör vi så där. Sätter den lite löst så där. De verkar ganska snälla både att ta bort kanske och sätta dit också. Och så tar vi Luxemburg då. Är det rakt enough? Eller killräckligt bra? Jag ironiserar över oss killar som ofta gör lite... Tycker att det duger. Håller jag till och med fingret inne på limmet. Men jag tror att det känns som att de sitter ganska bra ändå. Ja, vi kommer tillbaks till Frankrike då. Spanien. Vad skulle jag säga om Luxemburg då? Det var ju inte så mycket. Jag tankade där, kommer jag ihåg. Vilket var bra. Det var inte så vansinnigt stor skillnad ändå som det kan vara. Men någon krona billigare var det där. I övrigt gick det väl ganska fort att åka igenom där. Så när jag åkte tillbaks Frankrike åkte jag nog nej, inte Luxemburg. Men så kom jag till ett ytterligare land då. Som heter så mycket som Nederländerna. Och Nederländerna var till Tyskland. Men då fick vi till ett litet land här då. Som jag åkte broarna tillbaka. Danmark, vart är du? Där är Danmark. Strax under Albanien. Och då när jag sätter hit Danmark, då slår det mig att jag har ju faktiskt glömt det första utlandet jag var i. Men då kan jag tänka mig att det får bli som en annan habrovink. Jag har ju varit i Norge förra sommaren. Någonting sånt där kanske. Så. Ja, lite fånigt där. Men okej då. Jag kan vara lite fånig. Vi kör på det här. Jag är hyggligt nöjd.